Man har haft massa jänkar och andra bilar och såna här grejer då, men aldrig riktigt känt att man har haft någonting riktigt eget som man har tillverkat in i varenda millimeter. Men nu har jag gjort det. Jag kommer aldrig mer att göra om det heller, så att för den delen så är det ju bra. Var det jobbigt eller? Ja, det gick tungt på slutet. Det var så jag på att snubbla på mållinjen, så nära var det. Jag var så less. Jag var så less, men jag rodde det i land. Sen var det kul igen när man är ute och kunde åka också utan att vara nervös. Hallå, hallå! Hallå! Läget? Jo, helt under kontroll. Jag är trött och sliten efter en blöt dag i backracets, ja, som jag har hållit på med idag då. Du har kört backrace va? Jajamän, jag har gjort. Första repan gick jättebra, det var väl torrt underlag, sen var det väl ett skyfall utan dess like, så det var väl jättehårt och ändå roligare tycker jag då. Så det, nej, men det var en bra dag, det var det skoj. Ja, vi tänkte att vi skulle banda den här lite snabbt nu innan det blir kväll och mörkt och sånt där, men den var lite skitig eller? Ja, den var väl det. Jag såg det till dig, men sen såg du den, så då fick jag lov att skölja av den. Ja, jag sa, skit, du behöver inte tvätta den, vi kör ändå, så jag ser inte ens vad det är för någonting. Nej, det var ju faktiskt så. Men vad är det för någonting då? Det är en gammal PV från 1953 som jag har gjort om lite så som jag skulle tycka att jag vill ha en bil. Jag fick väl några idéer där min son kom hem med en liten sån här Hot Wheels-bil. Där hade de, som bestod av en Cadillac, en 59, alltså de hade gjort samma koncept men som jag har gjort den här då. Så jag tittade väl mer och mer på den där bilen och började väl rota ihop lite grejer och tyckte att det var väl kul. Och så då råkade jag hitta en rostfri PV-kaross då. Den var slut i golvet men ingenting annat då, så att då satte tänderna i den då. Och det fanns inga papper på den heller, så att det var ett bra objekt. Så då yxade jag ihop den här då. Ramen består väl av en gammal husvagnsram som jag har smitt om till att börja med då. Integrera den med karossen. Som en stabil grund tänkte jag. Det har blivit mycket idéer under färden och givetvis. Man har väl en liten bild i skallen, men sen, ja, det svänger fort. Och ibland gör man om också för man blir inte nöjd riktigt. Ja, det har varit många timmar och funderingar. Även att bara sitta på en stol och titta också. Men det hör väl till. Sen är det väl kul att man har gjort varenda millimeter själv också. Efter eget tyck och tänk. Jag har fått lite hjälp av vissa företag och vissa vänner och sådana här grejer. Och när det var lite special på gång då man har fått gjort saker och ting med maskiner då. Och sådär. Annars jag snickrar det mesta själv. Så mycket det går. Jag har ju sanktionerat överdelen för jag tyckte att torpeden var löjligt hög. När jag hade kapat av den och svetsat igen den. Så då tog jag ur en remsa här då, 10 cm i en kil. Så att jag lutar själva överdelen då. Man kan väl säga att den här linjen lutar väl mer än vad tröskeln gör. För att jag skulle få ner torpeden lite mer så det såg lite bättre ut. Och så shoppade jag ner taket 10 cm då. Då tyckte jag att linjerna började väl stämma. Och det är yxhugget och allting. Jag har inte riktat en hammarslag i den här, det är bara svetsat och så är det slipade svetsar bara. Så att det fick vara så tänkte jag. Ingen B20 heller? Eller Nej. Jag började med en B30 6 och tyckte det var kul. Och jag hade ju velat haft en diesel från början egentligen då, men fick jag reda på att när man bygger en ny bil så här då som det blir då, en 2022, alltså då skulle jag välja diesel då så höll jag på att åka på sån här nybilsskatt på 12 000 om året. Det var jag ingen sugen alls på. Men sen pratade jag med besiktaren i ett annat ärende och då sa han att nu hade de släppt på det där, så att ska du åka diesel nu då skickar du igen. Så midsommarhelgen för 2 år sedan och då byggde jag om allt igen och stoppade in diesel då istället innan registreringen då. Så det är en Nissan Rell-motor ifrån 1984, en 2,8 som jag har satt en turbo på då. Och vrider upp pumpen allt vad det går. Tåliga motorer, håller går. Och tillhörande växellåda till motorn och en 5-växlad manuell. Sen hade jag någon kylare från någon gammal bandvagn som jag tyckte var bra. I en Ford-maskering där som jag fick lov att kapa sönder, så det var lite roligt då. För de som tycker om Ford tyckte jag det var fantastiskt kul att såga sönder den där. Så då fick jag kapa ur lite där, sen fick jag tvinga dit den och så vart det väl bra då. Sen är det här något gammalt galler från någon såll. Man sållar grus och grejer, det fick agera på det där viset. Och så lite eget tänk med fjädringen här fram då. Istället för en tvärställd bladfjäder och så vart det 2 spiraler så där då. Och den här framvagnen är från en Dodge från 1938. Så blev det bromsar från en Mercedes 124.
Med lite små enkla byggnationer så var det ganska enkelt att få dit faktiskt. Så det blev bra så man får bromsar. Och de här stagen här kommer från en Grolle, en traktor med fotpinne och allt. Folk brukar fråga varför de sitter där, så det kan väl vara bra att stå och hänga på, tänker jag. Tänker inte såga av dem. Sen har vi spolarbehållaren här då. Som sagt, fullt fungerande. För spolning lär man ha på en ny bil. Och sen skulle jag väl ha några fälgar, men jag tyckte väl att det var svårt att hitta något, så jag tog och gjorde det på egna istället. Men bakfälgarna, de kommer ifrån en gammal dyngkärra. Så det var ju bra godstjocklek när jag hittade den i skogen, så jag tänkte att det där blir väl bra. De var bara 4 tum då, så jag breddade dem då, så de är 10 tum fälgarna, och så gjorde jag ett helt eget centrum då. Så det var jättelänge sedan jag gjorde dem där, så jag tyckte det var ju jättefränt med 20 tum plåt då, men sen kom ju de här American Steel Wheels och släppte sin första serie då, så tack för den, kände jag då. Men det var kul ändå att göra på fälgar. Fram hittade jag ett par fälgar ifrån någon kinesbuss på något vis som är väl 17 tum då, så att jag gjorde samma sak där och satte i ett eget centrum då. Så att det skulle bli lika då, fast lite mindre. Ja, du har ju som sagt ett fränt och udda bygge, men nu är det lite för mörkt för att hänga ute, så vi får hänga i garaget istället. Ja. Men motorn, vad tog du den ifrån då? Ja, men jag samlade på mig såna här, för att jag hade en Opel Kapitän förut i 19 år. En årsmodell 1950 som jag valde att sätta in sån här motor i första gången jag ramlade över en sån här, för jag tycker de är väldigt trevliga då. Och den bara gick och går än, så jag tänkte att det blir ett bra koncept även här då. Fast nu har jag ju modifierat hit en turbo på den här också då och provat mig fram, men det funkar. Nu går det inte att trimma den här någon mer, för det exploderar den. Så att det funkar otroligt bra. Jag är jättenöjd. Jag ville ha en turbo som fungerar, så att jag beställer väl en T334. Den funkar bra till motorer från 1,8 upp till 3 liter då. I och med att den är på 2,8 så tänkte jag det blir något lagomt. Och det vart det, för den drar ganska omgående. Så jag behöver inte vänta på någonting. Han är pigg. Så att, jag köpte en riktig turbo faktiskt, så att den funkar jättebra. Det är ingenting som går sönder. Håller den här motorns livslängd utan problem. Sen vart det inte cooler från Biltema bara och mejsla hit. Jag ska väl bygga om det lite, jag är inte riktigt nöjd. Jag tycker den är skitful. Så jag hittar en annan fränare, inte cool. Jag ska sätta hit och bygga om alla rör och grejer lite. Men det är lite sådana där finjusteringar bara. Mitt eget tyck och tänk. Det är ju husvagnsramen här då, som jag hade ju 2 långa skenor från en skrotad husvagn då, så jag tyckte det var så balla fräna hål där då, som var färdiga redan. Så jag boxade ihop den på insidan och så vart den ändå starkare då. Den följer hela bilen, den går in i bilen efter tröskeln och hela vägen bak. Den räckte till det, så det blev bra. Ja, jag vill jämt skruva med allt som går att skruva med. Så att, jag tycker det är kul, det har väl blivit så, ett intresse. Som nästan håller på att bli på tok för mycket nu, men det är kul än. Så jag kör på ett tag till. Man har jobbat på lite bilverkstäder och man har lärt sig under tiden. De här lamporna kommer ifrån en Opel från 30-talet. Min kompis som hade dem. Så det tyckte jag var bra att ha där med en Amazon-strålkastare. Insatser och allt det där med parkering och det då. Det är saker som kommer från gården. Jag är lite skrotnisse och tycker om att samla på saker, så att det blir att man har mycket grejer. Man tar reda på det fast man inte vet vad man ska med det till, och rätt som det kommer det till användning. Men också går det på skrot eller om någon köper av mig, så att det är väl lite så det funkar. Jag fick faktiskt lov att ringa efter en kompis när jag skulle taksänka den, för att jag aldrig gett mig på ett sånt här tak någon gång. Tog vi bort 10 cm här och så fick jag lov att kapa den över hatthyllan bak. Och sen har vi dragit fram hela karossen, den övre delen. Och då blir det ju naturligtvis att fattas här, för då kommer den här stolpen här fram. Så att då tog jag ur en helt ny bit från en annan bil, en annan PV, och satt dit så man får lite mindre skarvar. Även den här biten, den är original på PV, för den skar ur latsidan och sen sköt jag dit den där den passar, så brände jag ihop den igen. Så lappade jag i min till plåt från en PV då, så att man får bort lite skarvar och grejer som vart. Så att det är väl därför jag har dem där. Och jag ville väl att det ska vara synligt då, så att det syns lite vad man har varit och huggit och knastra och slipa och svetsa och härja.
lite av grejen sådär. Och så vill jag inte ha någonting som är upptännat och superriktat och spacklat och snyggt heller, utan det ska vara, jag vill ha det lite yxhugget. Men de hade ju förnyat den här stackaren så att det satt ingen ruta i, så det var ett jättestort hål där, så jag pulade väl till någonting. Det är väl inte det bästa jag gjort, men det funkar. Bakaxeln är från en Ford Explorer. De är starka och bra. Och en sån hade jag, så att vi säger den här bilen är byggd på det mesta och jag har haft läga hemma här på gården i allt skrot. Så att jag har tagit det jag har så mycket det går. Så man slipper gå och köpa varenda grej. Den går ju på diesel, så man kan ju hälla i villaolja ibland också. Så att jag menar, det är ju ett sånt påfyllningslock till villaolja, så att jag tyckte det var väl passande då. Det är väl Volvos miljötänk det där på fas 2-orna, har jag för mig att det är. Och miljön är man väl rädd om så gott det går, så att jag tyckte det var passande att ha där då. Men det är så många som skrattar åt det där, så jag förstår inte varför riktigt. Men den röker väl lite svart ibland när man gasar, men det går ju över. Den heter ju Universal 53. Varför det? Jag får inte använda någon namn som har med Volvo eller PV eller någonting att göra. Så att, hade ett par andra framlampor på förut som kommer från en traktor som heter Universal. Och sen var ju PVn var ju ursprungligen 53, så att då... Jag fick samma fråga då när vi skulle fylla i det, vad ska han heta? Så att jag satt och funderade någon sekund. Ja, men Universal 153 då, tänkte jag. Så fick det bli. Det är vad den heter. De här baklamporna, det är faktiskt framlyktor till en Volvo-traktor, en T22. Som jag tog stag och allting. Och sen har jag modifierat i en baklampa där i då. Så att, så fick det bli. Jag fick inte använda originalet som satt på PVn. Lite sådana där saker då. Ja, det är pinstriping av Mark Willans. Han är kung på det där. Han var hit och hälsade på, så mejslade han ihop det där. Han fick fria händer och då var det sådär. Inredningen, var du plockade den ifrån då? Finns det någon då? Ett stycke byggplywood. Och det här är faktiskt ifrån en gammal hästvagn. Den här sitter fast där, så ska det sitta ett fotsteg här när du kliver in i vagnen. Jag tänkte att det där blir bra handtag. Det gör jävligt ont att slå i armbågen här. Men det har man lärt sig nu, så att det funkar. Det är stabilt och bra. Ja, om du blir påkörd från sidan så lär det göra jätteont också. Det gör det säkert, det gör nog allting ont tror jag. Det är inte mycket krockzoner på när om man säger så. Det är en väldigt hög och hård tröskel. Rattstången, Opel Rekord 69. Vart lite fyndigt när allt var inbyggt med blinkerspak och tändningslås och en kabelhärva som hängde ut man kunde gå in på. Och dessutom en krockzon här under som krävs på besiktningen. Så att den kan vika ihop sig om man krockar. Var det patroner eller vad är det för någonting? Jajamän, äkta var det från Afghanistan faktiskt. Satte jag lite lampor i den här då till blinkers och helljus och tändning och lite sådana grejer. Varför jag fick den där idén det vet jag egentligen inte, men så där blev det. Och lite trä och lite kedjor och grejer. Ja, den har jag gjort. En kompis så fick han utskuren så skulle det passa med alla mätare och sådana grejer. För man var tvungen att köpa lite dyra sådana också som är lagliga och besiktningsdugliga. Så det där var en dyr historia, men det är som det är. Så en liten förlängd växelspak där då. Ford Transit förarstolar. Det är en huvudbromscylinder till en Pontiac Catalina som jag tog och använde som kopplingscylinder istället. Kardantunneln. Den är hög. Ja, den är jättestor. Ja. Nej, kardanen ligger ju i stort sett ganska precis under där. I och med att han var så lågt byggd och motorn i den höjden så var jag tvungen till att ha det sådär då. Så att det var rejäla sittbrunnar på han. Men det är inget som är vägen, det känns bra. Det känns lite sportigt när man sätter sig i. Och först var det ju tänkt som att bara göra ett roligt busbygge bara, men sen kom farsan in i garage och frågade hur jäkla märkvärdigt det skulle vara att göra en laglig då, så att det såg jag ju som en utmaning. Och så vart det. Så nu är det lagligt och besiktat och hela balletten. Det var en rolig utmaning. Det var ett litet gesällprov för mig själv faktiskt. Så att, men allt går. Hur mycket har du använt den här då? Massor. Jag har åkt flera herrans 100 mil förra sommaren och i år har jag inte hunnit med så mycket. Men det funkar och går. Vi har åkt en hel del med han. Långa resor också. Så att det var alldeles utmärkt. Hör du vilken rolig bil? Tack för det. Men nu är det ju tyvärr lite för mörkt, eller det är kolsvart ute för att gå och kolla på dina andra grejer. För du har mycket roligt ute också. Ja, det finns en hel del faktiskt. Jag har blivit mycket och jobbat åt andra människor nu och lagt ner energin på deras bilar. Men nu har jag rundat av det mesta så att jag kommer och ska få
äntligen sätta tänderna i mina egna projekt lite mer än vad jag har gjort de senaste åren. Så att det ska bli skoj. Då gör vi så. Nästa gång jag har vägarna förbi så stannar vi så tittar vi på dina andra grejer. Absolut. Och så kanske du har dragit in något nytt i garaget. Det har jag med all säkerhet gjort. Men då får vi säga på återseende. Samma. God kväll. Hej. Hej på det.